Vi sitter här nu i Lisebergsbanan som är en av Lisebergs mest populära åkattraktioner. Här avgår ett tåg varannan minut och har en topphastighet på 80 km i timmen. Det ställer stora krav, inte minst på underhållet, och det är där vi kommer in i bilden. Liseberg hade problem med att lagren slits ut väldigt snabbt. Man bytte lager i tågen vartannat år. Man ville helt enkelt få ner antalet lagerbyten. Jag kontaktade SKF och gemensamt började vi undersöka hur vi kunde förlänga livslängden. Ett problem var att fukt och smuts trängde in i lagren. Därför utvecklar vi ett specifikt lager för Lisebergsvagnarna. Ett lager högsta prestandaklass som dessutom konstrueras för att kunna eftersörjas. Väldigt bra. Det här är ju ett väldigt bra samarbete som vi har haft med SKF nu. Stått här för ett antal år sedan. Haft jättemycket lagerbyte varje år, belag och alltihopa. Så kommer man med smörjbara lagerna. Så att, nu har vi faktiskt minskat ner. Så nu har vi kört samma lager som vi bytte vartannat år. Byter vi nu efter 14 år. Vad är vi någonstans? Ja, vi vet inte. Nej. Det får jag börja om. Ja.